Hej! Tjenare! Hej. Vem har vi här? Här har vi Ariana. Vad tänker du sjunga idag? Fallin med Alicia Keys. I keep on falling and out of love with you. Sometimes I love you, sometimes I feel blue, sometimes I feel good, yeah, at times I feel used. And loving you, darling, makes me so confused. And I keep on falling in and out of love with you. I've never loved someone the way that I'm loving you. And I never felt this way. How could you give me so much pleasure and cause me so much pain? Du har en jättebra röst, verkligen. Men du är 15 år och det lyser också igenom i din performance. För du framstår väldigt osäker. Och det är den, du behöver få den här kaxigheten, lite diva. För du har en riktigt stor röst. Och med det behövs också en stor personlighet. Och det är den som är lite försiktig. Och det är därför du behöver stå på tillväxt i något år. Vi skriver ner Ariana och jag kör här och ögonen. Det kan jag lova att göra. Tack för att du sökte. Tack för att du sökte. Tack så mycket. Hej då. Hej då.